gensvar. Så att de här utbildningarna har i princip bara innehåll. Och det första året då så är det ju plattformen, det är ju SISUs egen ledarutbildning. Och andra året så är det någonting som kallas för GTU, det är grundtränarutbildning. Det är, oavsett vilken idrott så är det en grundtränarutbildning då. Och det är ju inte obligatoriskt att de fortsätter i utbildningen, men de får ju givetvis. Och jag tror faktiskt att de flesta har gjort också fortsatt de utbildningarna. De administreras. Och eller ja, utförs ju av SISU. Det är deras utbildare och det här, och de, vi betalar ingenting för att de går där, tjejerna heller. Ja, Ida och Tom, jätteroligt att ni kom till vårt möte idag och lyssnade in lite vad vi i akademin gör. Vi skulle gärna från akademins sida också vilja veta vad ni i kommunen tycker gör det så intressant med det här projektet som vi håller på med inom Flickakademin. Framförallt handlar det om att alla föreningar faktiskt är med och samverkar kring det här. Mm. Vi har en målsättning för 2016 att arbeta med ett jämställt idrottsliv i Borås stad. Och då är Flickakademin faktiskt ett föredöme för hur andra föreningar kan arbeta. Mm. Vad roligt. Tommy? Mm. Ja, vi har ju precis lyssnat nu på när ni har haft ert möte, styrgruppen. Och det är jättekul att få göra det, för det är imponerande. Ni har nyckeln till någonting som kan bli väldigt, väldigt bra på sikt. Så att nu har ni kommit halvvägs i projektet, 1,5 år. Halva tiden återstår. Så nu handlar det om att mobilisera efter de 3 åren. Och vi från Borås stad ser ju med stor tillförsikt fram emot det här, alltså fortsättningen. Vi tycker det här är jättebra. Ni har som sagt varit en nyckel till någonting som kan bli bra. Och vi vill vara med i den framtiden. Vad roligt. Mm. För då ser vi fram emot ett fortsatt samarbete med er. Det gör vi. Absolut. Mm.